Stangerlach-experimentet. Så om vi tänker oss en liten kompassnål i ett magnetfält, så tänker vi oss att den kan vara i något tillstånd som betecknas som någon riktning. Och när vi ändrar på magnetfältet så kan den flippa till ett annat tillstånd. En klassisk kompassnål beskrivs av den här potentiella energin, där mu är någon konstant magnetisk moment. Och det är visst mycket potentiell energi och har någon viss vinkel. Och var ut med magnetfältet, då är vinkeln noll och då är energin minimal. Mekaniska system vill ju ha den minsta möjliga potentiella energin, så kompassnålen tenderar att vara orienterad ut efter magnetfältet. Vi kan tillföra energi och vrida den mot magnetfältet, men då är det en instabil jämvikt och den vill gärna falla tillbaka till att vara utmätt magnetfältet. Om magnetfältet är helt homogent, vilket inte var i det här exemplet, då kan vi räkna ut kraften på kompassnålen, så minus gradienten eller minus rumsderivatan av potentiell energin. Och då får vi en sån här kraft, det vill säga den är proportionell mot derivatan av magnetfältet i till exempel Z-led. Och det här tog Stern och Gerlach fasta på. De hettade upp silveratomer, gjorde en atomstråle här, atomstrål, sköt dem genom ett inhomogent magnetfält där det var en dBdZ. Det är mer Tesla magnetfält här än här, så gradienten hur mycket Tesla per meter det ändras. Och kraften uppåt är då proportionell mot den inhomogeniteten. Och då såg de den här pussmunsliknande formen på skärmen. Här från deras artikel, här är utan magnetfält och här ser vi det i sidled. Så när de slår på magnetfält så får de två separerade strålar. Vi kan kalla den ena upp och den andra ner. Här kan man idealisera Stangerlach-apparaten som den här gröna boxen där inhomogena magnetfältet separerar i plus och minus. Och det här sigma z som är det som Susskind kallar i sin bok, det är helt enkelt definition av de som far upp här kallar vi plus 1 och de som far ner här kallar vi minus 1. Och sätter vi en lucka för så preparerar vi ett tillstånd med sigma z lika med plus 1. Det är alltså de elektronspin som far uppåt i ett inhomogent magnetfält som är orienterat åt ett visst håll. Så vi kallar abstrakt de här med så kallad ket, som är U för up och D för down. Så i det här fallet har vi preparerat tillståndet upp. Men som vi såg i Stern och Gerlachs artikel så hade de lika väl kunnat vrida på experimentet. Och sett från strålikten kallar vi den här höger och den här vänster. Så vi hade lika väl kunnat säga att den här Stern-Gerlach-apparaten separerar i plus 1 som är här och minus 1 som är här. Och sätter vi en lucka för där så har vi preparerat tillståndet höger. Och mer allmänt skulle vi kunna ha en annan vinkel än just 90 grader. Och en av poängerna nu, att i klassisk fysik skulle en mätning av den här x-komposanten, sigma x, mellan två mätningar av sigma z, inte påverka mätvärdet för sigma z. Låt oss testa det här i fet simulering av Stern-Gerlach-experimentet. Så här är vår apparat och vi kan skjuta silveratomer mot den här apparaten. Man kan slå på ljud, då låter det så här. Så därför hade vi satt en lucka här nere och den skjuter till att börja med ut de som är orienterade åt ett visst håll. Men för att simulera mer vad själva experimentet gör så ser vi att det som skjuter ut har vi ingen kontroll över. Utan vi använder den här apparaten för att filtrera ut, alltså preparera ett tillstånd med spin upp. Så nu när vi skjuter slumpmässigt så kommer vi ibland att få ut den och ibland så kommer vi inte att få ut den. Skjuter vi många, så om de här är slumpmässiga till att börja med, alltså opolariserade ser man i ljussammanhang, så kommer vi till slut att få 50%. Men som du ser, att det är 50% chans att få upp eller ner betyder inte att det är varannan till exempel, utan efter ett tag så blir det 50%. Vi kan öka hastigheten här och köra autofire. Och då får vi upp till några hundra elektronspin, så börjar det bli närmare 50%. Och det är det som menas med att det är ett teoretiskt förutsagt medelvärde som är 50%. Men bara efter många experiment så börjar själva experimentresultatet närma sig det teoretiskt förutsagda medelvärdet. Så nu har vi preparerat ett tillstånd med spin upp. Om vi nu sätter dit en till Stern-Gerlach-apparat som också är upp, de som är spin upp, så borde alla de komma igenom här. Och vi kan testa det. Och vi ser att om vi skjuter ungefär 100 stycken så har vi i alla fall inte fått ut någon som var ner. Och det tyder ju på att vi har lyckats preparera dem. Om vi nu vrider den här, och då har de kallat det här vinkeln minus, och det är en konvention vad som är minus, då ser vi att utav de här drygt 300 som vi skickade igenom så har vi preparerat tillstånd upp här. Utav de 162 som kom igenom så har 85 blivit höger tillståndet och 77 blivit vänster tillståndet, för de har inte kommit igenom alls här. Så hittills är ingenting särskilt konstigt, för det var ju slumpmässigt ursprungligen. Så det verkar rimligt att precis som 50% av dem hade komposant Z upp, så har 50% av dem komposant X hitåt. Det som är överraskande är vad händer om vi sätter dit en till magnet. Och så kan vi välja ner här. Det vill säga vi släpper ut dem som är ner. Hade vi inte haft den här i mitten, vad skulle ha hänt då? Tänk efter ett ögonblick.
Då kan jag sen gå in och prova själv och göra det. Har två magneter, en upp och ner, vad får du ut då? Jo, svaret är, du borde inte få ut någonting. För du har preparerat upp, sen så väljer du ut ner och då borde du få ut noll till slut. Men om vi satt den här mätningen av x-komposanten i mitten, vad händer då? Ja, tydligen får vi ut 50-50 här borta. Så mätningen av x-komposanten har på något sätt påverkat mätningen av z-komposanten. Tänk också efter, vad skulle hända om vi bytte plats på de här? Om vi går tillbaka till två stängda apparater. Prova till exempel 15. Man kan skriva in 15 bara, eller minus 15, eller hur man vill ha det. Då får vi... Något sånt där. Utav de här 401 som kom igenom så gick 390 upp. Och 11 kom aldrig ut. Det vill säga det kom igenom 97,3%. Men prova 30 grader. Så får vi... I det här fallet 92,5%. Och provar vi 45 grader så får vi här något i stil med 83%. Så fundera, är det här lite som polariserat ljus i optik? Att man får ut visst mycket beroende på vilken relativ vinkel det är. Så kontenta var att det här från klassisk fysik gäller inte i kvantfysik. Susskind skriver, man kan säga att mäta en spinkomposant förstör information om en annan komposant. Man kan inte samtidigt veta komposanterna av spinnet utefter två olika axlar. I alla fall inte på ett reproducerbart sätt. Så det är någon slags finstilt som vi måste förstå mer om. Det är i alla fall något fundamentalt annorlunda med tillstånd i kvantfysik och ett tillstånd i ett klassiskt system. Man måste alltid fundera om ett experiment kan påverka själva systemet. Så där gav jag lite svar på frågan. Här är några uppföljningsfrågor som du kan försöka besvara själv. Hur kan du preparera ett elektronspin i tillstånd upp? Hur ser du slumpmässighet här? Trots att medelvärdena, 50% och så vidare, stämmer med de teoretiska uträkningarna som vi kommer öva mer på att göra framöver. Kan ordningsföljden spela roll? Spelar den alltid roll eller i vissa situationer inte spelar roll? Vad blir medelvärdet om du ställer apparat 2 vid en godtycklig vinkel täta? Det sigma täta kan vi kalla det. Vad blir det? Svaret står i Susskinds bok. Och till sist gäller någonting i stil med Malus lag. Att vi får ut bråkdelen cos kvadrat täta om vi skickar igenom polariserat ljus. Med relativ vinkel täta. Det gäller något liknande för elektronspin. Bonusfråga är, vad egentligen är mätning? Är det en mätning att sätta för en lucka? Så utifrån den här experimentella förståelsen så vill jag utveckla lite teoretisk förståelse för kvanttillstånd. I allmänhet kan de vara i superposition av till exempel spin upp och spin ner. Så det totala tillståndet kan vi kalla A. Och vi har alltid den här ket-notationen som Dirac införde. Och koefficienterna framför kallas sannolikhetsamplituder. Kvadraten på dem eller absolut beloppet i kvadrat om det är komplexa tal, ger sannolikheten av vad i det tillståndet den står framför. Och medelvärden, eller väntevärden som man ser i statistik, räknar vi ut så här. Sigma z är tillstånd upp enligt Heisenbergs matrisräkningsregler. För att det teoretiska medelvärdet ska vara exakt 1 som här, så måste det vara 100% chans att få plus 1. Så vi kan betrakta det som en experimentell definition eller slags test av vad är egentligen tillstånd upp? Vad betyder det att rita den abstrakta ketten bredvid det här hålet? Jo, det betyder att om du tar en till apparat så vrider du den så att du får 100%. Då har du hittat tillståndet U. Och det här är ganska viktigt i allmänhet. Så jag ska sammanfatta det i det han kallar spinpolariseringsprincipen. För ett spin finns det alltid någon riktning utmed man mäter 100%. När vi sen pratar om snärjda tillstånd kommer det inte att vara sant för flera spin. Så till sist, för att koppla ihop det här abstrakta med det vi såg i FET-appen. Vad är väntevärdet av mätning av spin i z-led när du är i tillstånd höger, som du preparerar eller filtrerar ut tillstånd höger och sen mäter du z-komposanten, vad kommer du få för medelvärde? Och då påstår jag att medelvärdet teoretiskt kommer bli noll. Och då gör de att hälften kommer att vara upp och hälften kommer att vara ner och de är definierade som plus och minus 1, så medelvärdet av dem efter vi väntat ett tag blir noll. Och hur såg vi det nyss i FET-appen? Det kan bero lite på inställningen i din webbläsare, men försök i alla fall gå in i FET-appen Stengelach och experimentera lite själv och försök utveckla lite känsla för de här kvanttillstånden.